Ja, den var på. Jo, precis. Men frågan om det är för kallt. Ah, det var skönt. Var det skönt? Ja. Kattmat. Vem ska käka på då? Eller? Mm. Mm. Nu får vi ta av så går vi in där. Ann-Marie, ja. Du tar ju. Ja. Men vi måste ta fram. Han måste klara sig ändå. Mm. Skål dig, Erik. Jag tror inte det där började gälla för 2020. Alltså, tror man det är officiellt eller om... Så bitte, kan du vårt kanonbild? Ah, hej gubben! En liten. Det är ett trick så här, man kan göra så här. Aha. Håller man bara så här. Då tar en jordgubbe, det finns ju. Mm, vad stycken här. Precis. Där. Det här. Och lagt den här plasten som en bomb. Som ett bad. Det är thank you.
rädd där. Vi är iväg också. Små grisar. Jo. Ja. Utom dig, Leif. Kultingarna är bara några timmar gamla och väger ungefär ett halvt kilo. Fint att stå till. Länge sedan det var så vackert som nu. Men det var ju jätteläckert. Eller om hon tittar på dig. Och, jag är rädd för mig. Är du lite rädd, Misse, du? Va? Gumman. Så, mamma. Jo, kom du, Greta. Gå in med dig, du. Gå in och ät mat, du älskling. Ja. Det var flursaker. Ja. För Niklas som har tagit examen. Ja, skål! Och alla som har fyllt år. Ja, alla som har haft namn på. Några kaniler. Den andra är... Nej, eller jo, en godis. Vem var Karls namn? Karls? Nej, men jag ska ha hela huset. Är du klar med husen? Nej, jag vill att du ska gå en varv. Så... Tänk att det låter man broderar det där. Ja. Det är alltså ja. Ja, verkligen. Det är ju någon sorts elektrisk stillestånd. Det kommer inte ur den här loopen. Stången är 12 meter lång. Ja, så där ska det låta. Nu har vi rensat lugorna. 3 år. Ja.
Hej! Hej! Nu ska vi på deras matte. Ja, frågan till din barn. Nej, nej. En sockerbit. Kan få sig en slapp. Jaha, då är det midsommar. Välkomna allihopa. Jag är lite toastmaster och så vidare. Men nu tar vi en fäbodsnaps. Sjöna viker och viker och vassar. Kom hem lustas. Ja, då är det sommar. Ja, fast vi måste gå till. Och helan går. När jätterna viker, leker i vikar och är vass och solen går ner bakom Hedlunds dass. Ja, då är det sommar. Glad midsommar allihopa. Glad midsommar, skål. Thank you.